Men det är så lyckas man som man kallar det en bonus test för Epsreima. Alltså nu när folk så hämtar testen här vi strömmar över och allt detta förskälliga och nu kunde för ut och visa vad det är ska man säga mentor immun till alla helst kommande FN-vinnare. Ja, och här får allt nu skjuter där allt konfetti av här vi och det här det är sån räme rökaren som kommer resten ur rökpumpen och det vad det är som där har vi här så att det köver av och så hinner med en såg av där nejblossen som där tentram och spelarna kommer av vattnet så heter här är Romer och i Sarpegere och Vikinger alltså i ljusa grönon likebona och svartom bråkon och Ebestreimer är i två gamla EP-bonan som är kvit drakt och svartar bröker. Gröna. Är det här? Är det det? Rök eller kväll. Är det snack röker ja, det snackar man. Kanske är det gröna här och grönt vid tull någon kanske ja. Men ja, det är så kom till det. Vi såg jag kanske spela visst. Andra och ni sig farblint. Ja, nej, det får hålla vitt där. Det är gröna här Ja, det är det nog. Det är det. Det såg ju nu. Ja. Men vi såg Atla Gregersen och Rekva Edelstoff Nilsen. De skiparna hälsast. Och vi var sådja om vintern är så mycket näckver att han för att arva spel. Någonting inte helt visröj, men näka för det kanske kan. Men det såg jag bättre ta i destren börjar. Ja. Och det är och nu hade det varit så och så Viking ungefär lyckas så vintern ontan akkurat lödne men han har skiftat lite center men han avs 4 månader och det ser ut i lödne vara rymda näck och vinter och ta vi det så fullt till tro på det att jag får gott fotbollsspel men gå fotbollter eller gå fotbollsist det är inte helt forskjelliga andra ting mot till gott fotbollsspel. Ja. Och jag husar att Viking väljer ha ontan först för jag kanske nöjta han 4 månader så där kunde komma 8 kanske 1 och 2-0 och så bara lyckas som gänga det hem att det 65 minuter men det är spännande så men det skiftar nog att nu då mer så vid än det var ontan. Vikinger Heimalien spelar från till västra Entanon Estretter. Och ja, vintern ligger mer att han vägen så han vill ontan Chadamon. Vi för det halva och så får det sucha. Om det så tar månader Chadamon. Och vi då var nämnt kvar spelarna där och vi börjar bara efter att domaren brukslar testen i gångt. Ja, jag har alltid. Ja, här är destren börjar och det är Vikinger som har givet bollen upp. Och Erling Jakobsen hever han startar Nakamiskais och Eknar Jolven. Han spelar han fra sig till Lishibaran, Atla Gregersen. Och han sänder han ett gör fram Amina till Gunnar Vattnamar för han atter. Litter han längt fram efter till Filip Djordjevic. Men här som bottren fer kanske eisne vi väntar någon så mycket vi så mycket nekvar fer att tar missan uthäv till Manspark till Ebestreim. Ja, det är väl konstigt att Viking ju tar det här under vintern ganska ontan att de måste spela alla likar inte för bojan. Han ränner spalt upp att det tar vintern ligger akkurat såna så. Och här bestämmer att söka till Jerry bestämmer likar till att det lägger trust framåt av vattnet så att det inte har få spalt bollen nian i mitten chetnar så kända länge bollen och han får som regel omsyn. Ja, och så har Ebestreim sent bollen i våra motstå halvorna. Och han äntrar till Elias i Malnon och här var en Ebestreims läkare näka ner honom så han fick inte stund att områda sig men sände bara bollen fram i spelatter och nu har så Viking nu finns ju fätra bollen en annan för. Här var han här fram i vänstra borren och till Hans Paulus Samuelsen liska bollen fram till Hans Jakobsen och Filip Djordjevic spänt och han brostar in honom och Ebestreims vänner färra efter bollen och få han till Paul till öppna Grundveit Olsen och så sände där bollen fram och Vikings halvorna och här missade han till Heimalien, Atle Gregersen. Heverbolten är starter bara utanför Eknan Brostai i vrom till Erling. Så gärna ett gör Wistermain, Hans Jakobsen fram till Hans Paula. Ska lyska bolten vidare till Salva men Ebestreims värjan är i mitten, kvar bolten ut här. Inkast till Viking, Wistermain. Och inkastet kommer fram till Filip Djordjevic.
Han färger Israelian Tamaralt av bollen, bollen för upp i loft och för ut av bollen och till nytt inkast till Wijeng. Och Hanus teker ett inkast av trätt och framåt till Djordjevic. Han får heller inte Israelian Tamaralt av bollen hesefer, men vi stegen är det Hans Paulus som får bollen vänster med igen. Så ända bollen kör från Benjaminsen och lägger han åter till Atle Gregersen som är Amine Vinon, åter till Froan som startar ut i vänstra bordet, framåt till Filip Djordjevic. Samma spel vi Hannes Jakobsen, men det är ganska den här vintern som avräcker vad där är synter. Men det säger sig till allt. Nej, det ger han 100%. Och ta igen är, ska man säga, neckver att ha förstorat öliga. Och de har öliga, ska man säga, precis vi sändningen och tjas här. Och kunde inte ganska äldre, ska man säga, läkta. Jag tar över vintern ett element som ger det inte trubbelt att få. Alltså det var öliga stått. Och så det att de inte kunna flytta en stått. Och så alla vinna omröja till töjna. Så var det flera bollar. Men det är öliga trubbelt. Det ska bruka mer av bollen för att få en lite. Men nu är det bollar som Wijeng är känt för. Sölve Vatnamar tycker frispark. Sänder bollen fram med Brostein. Och tar skalla bollen åter om alla. Och det var hotnarspark till Wijeng. Ja, Wijeng sitter tungt av distan här att börja vi. Bollen hever Iverhöver bara veri av Ebestreims halvene. Här är först 4 minuter som nu är färner och hem. Ja. Och här är alltså hotnarspark och det är ur högre suje tja Wijeng och det har vi så varit in efter skruvande skott. Ta i Hanus ska skjuta vänstra foten. Kommer ner målen och bollen skall över nier i Brostein. Bollen kommer ut till Hanus. Jag vet inte man färran. Han rör vi hade någon av beina bollen vi är till nästa man. Vi såg vintern och så från Benjaminsen. Han läcker till och rättar bollen mot målen och det är inte långt från målen när bollen får. Nej, och det händer ju, bollen kommer ju väl en 4 och jag ser väl lägga få i körliga, hetta han väck ur vantöchen och så det från Idel som lägger sig och lyckas med halvflukt där och han fer back och kom och syna mål här. Men det var ju så att du är väldigt kör det öle trouble jag ser väl lägga kanske som förna på bollen väck och ta väl väl ut i this nice lunch så vinner ligger lyckas om man oj målet ja eller mål och ja jag ser väl lägga. Och det är efter Wijeng som härjar an. Och lägger Ebestreim under trust och tar av återvunnet ett frispark och samma stöve som i Janne. Det vill säga vänstermejen också framallega och Ebestreims halvene några meter utanför Brostein. Sölve Vatnamar skall åter skjuta och han är väl avvisar trubbelagar att få den bollen en litja. Högsta temps man ströjest vi. Ja, inte så. Detta kan bli ett inlägg. Det kan inte bli skott. Alltså till att vintern kommer. Alltså syndrom om det vill säga man och hvis han skjuter en liten upp i vinter så får man trubbel. Ja, det är en boll som last hitler och i några sekunder. Här har inte här må anker komma halta som bollen. Hvis det vi domarnas tycke. Och det är Hans Paulus som går mot Dovon, där man spelar skolagärnon, halta. Så Salve han langar till. Back to så nu. Ja, hvis Ebestreimer ikke klarer at håre undan den her trusten og sinter, altså vinner seg nærmere meter langt fram, så er det tungt. Ja, det var også, og jeg tykker vi har ikke valgt undanvinden, eller at det som er her nå, for jeg kunne få så lasten her og så do på henne, og att ganska fem att det bröts ju om så att omstånd är det som till sätta lagt ha i bestäm för undan så kunde det lägga att trusta vi från vintern ja men jag tycker att vi Atlanta Wijeng är det utan i vad att undan vintern utnyttja lägga trusta något där på här och vi vet från jag brukar gå och vinna Norrlös att 40% av målen av Wijeng kommer attana där på här inte beinless som oftast men attana där på stövnar som upp stand attana en där på till inkast frispark hotnarspark. Så att det där var så Wijeng har spelat framåt av att och få så stövnar här och så in vid bollen och så heter det. 6 minuter farner 0-0 vi sagt med Jeremy mellan Wijeng och Ebestreim. Och så är Ebestreimer färdig allop med bollen för ut av vattnet framåt högra med och Wijeng häver inkast helt åter vi hotna flaggen. Han och stegar den fram efter vi sylinjerna och så häver nog bollen blir ute och så är det nytt inkast till Wijeng nu av halvvärden. Eknar i halven, venstre mejen, atter Hanus, tvärde botten fram Amina, och här är Djordjevic, temer av brinkarna, Salve lytter så fram efter, och här är Gunnar Vatnamar som är på spel, och så kommer Hans Pauli upp i leitjen, för temer av botten, och lägger han till Gerst,
Och Gretchen Gerst, han ute i högra borren, på ERS center, och så spelar där sig fram efter, jag hade till Gunnar som kommer fram, och så att Romsen, och så ett skott av mål, men och Ovalea och målspark, jag hade det var Gunnar Vattnamar som rent sig vid skott, men det var täckning till att gott allop i högra så i Chalamon, men skott var men gott. Ja, men jag hade att ta det ganska så vintern så där får inte man häver till vi i shotten är det skott lösna, men han räkar bara lite. Hej är möjliga legend 4 här det var två reserveläkare och två witchläkare med väl så skott lösna men för himmel lagt på. Atter Witchinger, hans Paul framme till Salva och här är så Paul Grundvide Olsen i mitten tacklar bollen för ut och till inkast till Witching. Salva kastar in i brösthajen till Filip Georgievich så ut till hans Paula. Hans Paula han lite bollen fram i brösthajen och han fer väl en fyr här kommer så är det Gunnar svajmant in här tviter sig och är akkurat och stått där att floktande bollen i nät och Malmö är en stöv han för Ludvig Anchi George han vet inte om han är få han och han fer så fram vi och han är när vi är färdig nät hinner med så han tar resten när vi att Witchinger skorar. Så är bollen kommer ner av mine och till en för Witchinger själva sänder bollen ut i vänster så men att så kör vi vinten. Sändningarna är inte lika lättare att få sitta som där vanliga är det till vintern spelade med på så här var Anneg Ferra och bollen får det ut till inkast. Och bollen kommer ner av mine och här är räckven så är bestämmer första bollen och så kommer bollen ner åter här och är bestämmer salven när det fråga vi hade någon plats Paula lite bollen upp om är bestämsvägarna och så lägger där bollen åter till Malmannen och ta Lucas Chadamon att lägga pricka bollen åter till Malmannen och samstundes var nog fryspark till Ebestrem kanske häver onkel vid Rängstad till det lagvata värn. Ja, en 8 minuter, 8 minuter farner här i förra halvlek en är 0-0. Men ett störst Witchinga trust mot Ebestrems Malnon hesar första minuterna. Nu är så bollen hinner i halvene, men Ebestremer hever ilt vi att etablera några trust och Witching tar hava bollen men så stackar han från att och så ändrar han 8 för det. Det är inte så några verligt all upp så Ebestrem igen. Så är det åter Witchinger som röner. Lukas Tichirailia. Bollen är utanför till inkast. Hesa för till Ebestrem. Och där ska högra backen Paul Grundvide Olsen täcka. Han täcker det stått till brodern också, 8. Och så en lång sändning från Timon framåt. Atle Gregersen är som bollen kommer. Bollen ändrar så Amine. Salve Vattnamar och Finchan stått till från Benjaminsen. Så är det Hans Paul vänstra mejen. Driver sin in efter. Så sänder han bollen framåt till han och stöder han. Vi hade någon helt inne i bröststein. Här är det Filip Georgievich. Och här kommer så räckvidda kvarter ett och annar som kommer fyra i halvt av Peter Zachariasen som bjärgar i häststövna men hotnarspark blev korsnet till Witching. Hotnarspark i tar vänster så igen. Och han tar platt över Salve som tog det. Så inte helt om han är. Om det är han. Jo, det är det. Ja. Så får vi alltså ja, här kommer det inte så högt. Men väl i fyra och han måste färja mål. Han blev bjärka över strykene och så skottar där men om han fyrer. Här var Ekvillian när vi. Ja, Ebströmsläggare bjärka ja, själva strykene. Ja, och så just det här är det vandamikler och det bollen ner och jag tror att Andras helt inte vi köp sen där står stäcker med och i värjorna så jag vet inte vad lattspel men lattar ju går så ser att han är en örn i luften sån här Andras i värjspel så att Fyrset när jag vet att han inte är bättre utan det va. Och bollen är så kommen fram av mina och är färdig ut inkast till Witching och där tackar det åter efter. Här är det Erling till Atlan. Vi är i högra mejen. Här är det Gerst. Atli åter startar med Skies och Witchings halvene. Han stötnar han spelar någon så Witching går på varje spel och ganska uppspela. Och så är där högra mejen spelar bollen fram efter mine till Georgievich för stämmer alla bollen. Gunnar Vattnamar utlag för det Hans Jörgen Jordan ganska fick bollen. Så igen är det Erling att till Hanno som är strabatche så får han in efter vid bollen. Samma spel vi Hans Jörgen väntar vid bollen. Hans Hannos åter och gör det till Salva. Salve kommer Amina fram Amina nu. Räcker sin in efter lite bollen fram efter och här kommer Gunnar Vattnamar åter en god räddning och åter var det bara marginalerna som inte var vi Witchinche.
Där har vi då sett flera såna ränningar in i Brostein och det blir nervigt för. Ja, faktiskt två för när Gunnar som kommer in ur höger så här så är det alltså i familjen är själva lägger en 4 och 10 centimeter att snacka om och framan undan att ha hit inlägget kommer alltid från Paula ut i vänster så är det åter alltså det är helt små marginaler som är att vi ska över långlax 8 och det är vi som över ja, det är fullkomliga. City av dessa. Ja, fullkomliga. 12 minuter farner här i Sarpegeren. Ett längt watching och all upp och här det är där visat hen och flera förhånd har vi nervi att skora men än är det så inte hänt. Här är 0-0 framvis. Och watchingarna har bollen men där har man egna i halva i Lötenen och det är Atle Gregersen som häver han. Och han spelar så bollen i vrom till parstamannen som är Erling Jakobsen. Och han lägger han ett gör framåt till Sölva och han detter för inte frispark. Jo, han får frispark är för halta man boja. Jag vet man fick smattbollen från sig. Att han har kunde 4 månader regeln är kallt inte. Alltså frispark till Wiching kan är 6 meter kanske ettla minuten in i Ebeströms halvene och till att det här vi får bollen av Lidjan Stitland. Och man må vara knappare att ta det frisparket till Hallange ligger bollen inte Stitland han ligger Stitland nu en löte. Så kommer frisparket från Sölva och han snärar han helt fram och jök och man backar helt att målen. Och här får han sett knickvannar under bollen och Justan och Pom det var Tryggve Askam och hotnarspark åter till Wiching. Jag måste jag väl snutter Malmören. Det kommer hotnarspark hackre nu narre mal när man eisene 18-4 Male och tog malspark till Ebeström. Ja, Arne hotnarspark jag tycker ständer rymligt långt ut i fältet och det tror att han ska ut att ta det höga bollen som in den ballonbollen som in men så väl så bara sikta ett mål och han får akkurat sliga bollen på. Och vi det har väl haft en trutjar alltså nervöst över till Wiching och Ebeström är ju 20 namn där nökrona och det är så själva att det här väsne vävelement att arbeta mot så att vi är inte tro på så där. Ja, vi tar spalt här ute vid kvarter nu. Här är en 0-0 i Göte. Men Wichingen ströjas då Reina får ett här mål och få det här på plats på en vägen men konkurrens inte stilt i Chatamon men det är inte något ger utan det är att ta Reina och så startar två spelare samman och Bayer Litcha och i Schweiz så väl akkurat hur så det hände och men jag husar att Bayer färra att komma och fötter åter. Och det är det som händer nu. Så därför är Janase. Frispark är Araka Milinja ut i vänstra sidan till Ebeström och till så Tijem. Och så har varit här bollen i allt det är 18 grundveit till Peter Zachariasen. Så där vänster med är man säger känner så väl så här spelarna i Ebeström och så kommer Reins få in skottrent faktiskt utanför Brostein där första ätsökningen från Ebeström att Malnon Tja Wichingen och det blev så Lloyd Center vi så nu har man nog Arnar ja och han är en kvart 25 meter ute och väljer att skjuta och fick han ducka analysen bättre Elias Stenka ska lösa lägga ut ur Malnon men jag förstår runt och hon kommer från 60 meter nu. Och så är det frispark. Nej, malspark skulle säga och det ända är faktiskt ur en normal och hit. Kast från Ebeströms målmannen men han så för hans palja Samuelsen stäv bollen bryter jukt ner lägger bollen in till Georgievich han prickar han från sig men han färger sig ordentligt han fer av bollen och tog ständer Tryggve Askam efter vid bollen att den är vi ölet att vi har helt kommer en misstag för att Tryggve han spelar ut till eller spelar ut till och hans Paul i mitten spelar Georgievich första nöchen Georgievich inte nöktan han får inte lagt han till skott och så då är det så rätt en blandning en ringtämning som är lika vi affär in men det första nästan bättre till Georgievich så kommer en öle gå stöv. Wiching gratter Atle till hans Paula för mina och bollen prickar han ut i vänster sidan och här köra Ebeströms men bollen ut här till inkast till Wiching och inkast till Longetichen Salveran har projekten här ut i sidan för att backlinen och bollen in i Brostein räcker med bollen och han får så hotna spark på styr ut. Hotnarspark till Wiching och där har haft nöker. Ja, det har hållit ett satt hotnarspark. Ja, och vi då bara spalt igen här 16 minuter. Ja, och så är det hotnarspark till själva la inte så väl han fick för lägg under han därför han ska ta Luigi kraften i av för att få han in i öche här. Ja, så inte speglar kan man säga. Vi får så checka så till lokast.
för fiskarna får bollarna litcha dejan. Och det är en avgång, men han så tisdag slått till Hans Paula och så åter till Salva och så väl i fyra och mamma för akkurat nevan av bollen och vi kan stryja så få Fätron åter där får han inte fisk efter till Ebestreimer och till Rekve Elstoff Nilsen. Han har goare ränning vid bollen och Färreisen spatt bollen skilla gott fra sig och så är det där om för vi narkas Johannes Hansen och så lägger Ebestreimer sig åtta. Ett rimmarskott från Johannes Hansen och sitter där. Räk väl vid bollen och det var en kontra som heter här fullkomliga hopplöst att Ebestreimer ska skåra men heter fotboll Johannes. Ja, men det som ger det charmerande. Du heter det här folk snackar snart att det är inte säkert, det är inte styckt och allt det forskjelliga men nej, att det har gått skott han träcker in från vänster och knallar till vi närmast då och bollen fläter och goda kraft och för in om och det är pull motor att de så vi det var så annars att vi ska lägga den här var att lyckas som Puha ja Valka sig i gång stöv kanske inte stanna stor i 100% chanser men alltså öliga stöver som när vi nästan stöver. Ja. Och så slår hinner bara vet och den nummer 2 skottar här väl bäst skott när utifrån och där ena för pom och där ena för inom så ja stick den. Ja. Ja. Men så är det bara att Lukajan shot en 8 mål. Ja. Ja, men här går to jag vill inte komma att tro att det ska vara löje om det inte för att brakta för att sätta så att tar klara att halta till spel som det har haft tidigare till. Det har varit ganska center av att när det inte finns ju bollen i nätet men det har haft det har liv fram vi väl. Ja, det har när vi några för. Ja, så stövnar över går men det är inte så att man kanske sitter och här som skulder för innan. Alltså vi det snackar om centimeter man inte för bollen och då har det helt kanske inte som en go mål men det är en go stövat där var ju ja. Alltså vi tar inte så 100% chanser. Vi tar Frysberg själva Laura Legend 4 och mamma för slipa och så är det en och bante resten här tycker vi att det är. Men vi måste se att här var flott klara i bestämmet här och det var Rekve som får fotlar för fram ordentligt raid här kommande raid. Och spalte Johannes och han var kvinnskär. Ja. Och skåra. Ja, alltså ja. Det var kallt och kvinnes. Det har två runder och andra är färnin. Ja. Och så kommer bollen i Berhina halvorna och så är det åter fram vi Ebestreimer. Nu är det högre med igen och så väl in 4 en affär. Och kvar här och så är det åter en väldigt chanser och så kommer skottet och till Roma för ja men alltså nu är kvackor och Witching goal. Här kommer det samma akkurat samma öliga går står i höger så gör bollen som 4 och finns jag träffa han bara vägen bollen ska man säga en 4 åter och ja alltså Ja. Vi har sett det här för så. Det var Arnbjörn på bunch någon alltså han är goff Johan alla fram vi här. Men nu är farner renner ute vid 20 minuter så att eller 4 halvlegar om över halvleken här alltså Ebestreimer som pura ovant till Laxi 8 och nu var där om Reppe åter att få mål så att jag vet inte vad man ska se om det här. Så nu är om Janna central spännande kommer ju distan. Halver 4 halvlegar igen och 1-0 till Ebestreim efter att Witchenker har sitt tungt av distan till nu. Så kommer utsparket från Witchengon. Från att det var Malmö från Ebestreimer ja. Ja, det är inkast till Witcheng. Hannes Jakobsen täckte bollen som nyra Mina. Så det Djordjevic och Salve Vatnamar hos bollen spelar stått till Hans-Jörgen Djuros från Benjamin Sen. Snära så och sänder så bollen högt upp i loft och han kommer ner och halvare Ebestreims halvane tar på bollen fram av Mina tar bollen ner här och här är det Arnar Dam vi truster och tar missar så bollen Witchingarna för att stäva in någon Gunnar Vatnamar vänster med in och ska så sända han fram till Djordjevic istället är det Hans Paulus som fär han lytte så bollen upp om tar främst läggarna men han får ut här och tar det målspark till Ebestreim. Ja, målet som i halvtid av Ari som sköter. Vart Ari Morolsen? Ja, jag har rattat så ofta för och rattat skarpt lite hårt så. Det sa du så att Eva är Ja, jag tar men jag ska säga där akkurat som är att för Evast jag får hitcha nämligen att det var nummer jag kände inte väl Ari Morolsen men han spelade ju happy i fjör alltid där en something annars. Så det var han men jag satt och letade efter nummer någon här och knappt så sa jag att bollen får net så hur kvar ska man akkurat låta någon bara boja och helt hitcha 1004 först och vad någon. Och så är Witchinger åter upp på spel. Och där in i bröstan men det ser ut som att fjärrar av. Så letar han framåt för att trätt och jag kör Malmö färran. Vi skiljer till att mål är kommer ju Klaxvik.
Och här är så Hotna spark till Wiking. Och vi skiljer K och i har lagt 28 och i mot en så i 1-0. Här är alltså Hotna spark. Och här kommer det. Snära väl in 4 och botten blir så skallar men han får vi vinter någon ut efter ser det ut till. Ja. Och här är så inkast till Ebestrheim. Men akkurat löten är neckovinter så efter flaggen någon här. Ja. Här är fitt låt man säga. Det är det ja. Jätte trubbel men det som är hänt faktiskt vid distans som sjön alltså vi ska lägga inte ordentligt klar svar att det finns ju ett hotnarspark här och att han har målet så är det faktiskt bestämma lägger som kanske har haft det bästa stövna att det kommer jag högre och index kommer på bara sig avgrätt han ordentligt 100%. Så det syns ju avvärt att när Viking går totalt sett och det kan man säga eller stort ju att de som check fish men det man nog för komma tror jag. Och så att Viking går högre med en väl in 4 och så kommer Hans Paul men han räcker inte efter någon. Ja. Ja och här och i Göte är fram vid stövan upright och kvart har vi spalt nu och så kör vi då spalt en är ute vid 20 minuter eller det mer så här är inte ord här jag har bara så gammalt efter det som är så inte shortly kan stor pinner pigar här Jons du kan inte sen dra nu så kapten för resten. 5 minuter. Ja, jag hade det vidare här. Det är här alla ja. Men det är som vi pratar om det här är öliga match. Så så mycket för två så tillkomna män så så kan det göra sån uppgång. Ja, det är alltså smått där här fram. Vi har gått vi gamla oron och bokstaven och såna. Men samma där, ta konker och Jan Lätt kommer bara få att här på plats här var Arimor Olsen som pura ovanta var målskytten, den första målskytten i det. Och stövan är alltså Ebestrheimer och jag hade måste säga att det här truste länka i näka. Ja. Det kommer kvacker och Ebestrheim spelarna är nästa center och han var biter frasar så Janne och Wichinger hur liksom mista öliga truste som där hade det alltande truste som var. Ja, och faktiskt var alltså Ebestrheim lägger en öliga gåva stöv. Alltså normalt ja. Det är nog den största chansen som vi det snart ja till att öka till 2-0. Så är det frispark. Salve Vatnamarcha Wichinger klarar. Lite bollen fram med Brostein ja Ebestrheim och här var där rummet och nu får han i detta. Nej, han fick han. Får han stanchen ut där? Alltså, hur ska hända det här? Ja, hatta så helt märkvärdigt ut. Är så nice mannen det vet och halt det från eller först en gå stöva och trycker bergar det Toric som ut att från och pura laser och switcha till och målet är gapande tönt. Ja. Och så är bollen där vi in och som är så där från in i synen är dock han kommer stanchen och ut att förvandlingen att trycka här. Det var helt shotsamt. Ja, det var en hatta världens största. Hatta var en väldigt chanser till det otroligt hatta inte ett nice shot man. Jag helt bara han var mål så var inte kvar föran skotten. Ja, så ligger tycker ju han ligger någon här ja. Det är som är så att tycker vi är alltså bollen för inom tryck vad som är så där. Och också räknar så är bollen av i mål ja. Så är en uppmart finns en sån draining av här och i stangerna och utåt i fönsterna tryck va. Alltså så är det. Ja. Eller så skit är svart faktiskt eller ju svart det kan man så inte näka. Man får sitta och skita där men alltså det bara alltså det som jag raknar ut att det är så inte botten av i nät ja och så och då vi upp i gear här. Så okej, vi vill lucka kvar vem som skorar ja att det var bra. Ho. Så ligger tycker vi har botten knappt. Det är en lögn det styr till. Det är pura visst och sagt att och till som har hört till en sån så stor faktiskt. Det ska inte vara halt det bochen och det är bestämt inte här till. Nej, slett inte, men det är sjön mål alltså Viking är ju grejt för jag måste en av så som en alltså ett annat ställe nu spelar vi där lite inte vi det var ho. Kan hända. Jag säger mer mot inte i löt nu och kvart visst kunna skora och du gör en halvlek och kan ju för gräsat där när i klax så skulle det hända så så. Det stinges man lova dröm om men som är skall den hända. Nej, en är det så 1-0 till Ebestrheim här och det är absolut ströj vid det som hämtar så här gott och väl 25 minuter så fan är det. Men Ebestrheim har så haft en annan risastor målmöjlighet. Där kunde jag upp till 2-0. Men nu var det så en äventyrlig stor målmöjlighet till Viking. Så Angsvägna har inte ett annat kör vitt man här till Viking. Nej. Och så kommer det lång sändning fram efter till Tujaran Chan. Ebestrheim heter Niklas Kruse, men botten får det ut och det blir inkast till Viking. Från Benjamin Sen och bollen till Hans Paula Samuelsen. Snära så då.
Eknar i halve vid botten, og gjør til Atla Gregersen. Kommer fram av Mina, det gjør fram etter. Djordjevic videre, ut i søyene, vel inn 4, og så kører Ebestrheim-spillerne bolten ut av Vøtlenon, ut av backlinjene, og tar hoppna spark til Viking, og tar har haft en touch nu, hva det? Ja, var inte under. Men det første var vanda mig lov och öle väl, men helt det sista att man inte är så väl som Viking lägger annars kunde ingsa. Men alltså tar det för såna kort på ett annat touch så då så lossnar det. Hannes Jakobsen i vänstra benet, och här kommer det väl in 4. Och här kommer han. Här får han i nätet, så är 1-1 och vart det var Gerstan. Gerst Hansen alltid. Förvirrande Ebestrheim-spelare. Han jaunar till 1-1. Nu och i spalter cirka halver timme. Ja, och jag hade det ganska tungt ner att förra sidan för det ligger väl och här alltså han ständer ner lukta inte Malna skora emot en så i sista vecka här han ständer tog heter han gott nog här i åttar stånk och outäcker och ta undrar mig lite inte att spela till Ronald gå här att man vet att Gerst vanda mycket att är ner Dapolstone någon att han inte vill ska mycket vart bättre så att ja ja Ja, men vi måste se det är fullt upp på bordet. Ja, så finns det alltså det är ju så ja. Det var väl ett annat stad 8:e spartar här var och Stitchen ligger för stora pass och ute på kan och så Hans Paule spelar bollen till Gunnar men tar komma tror jag att Ebestrheim spelar ner men tar mot Legends in the 4 och Anker för gilt och var inte blöjer helter om det som till Roy Olsen jag vet inte att han är överom. Ja, det är nog fälter ja. Gunnar här då är för fast frispark. Ja. Frispark till Ebestrheim. Och där tar Malmören Elias. Nej, han heter Tryggvi Askam. Hin Malmören som heter Elias. Så men jag har något att komma andra bollen och tar väl Bruksla 4. Frisparken till Viking. Och där tar från Benjaminsen till Atlan Gregersen. Räcker fram Amina vid bollen. Det gör framåt och så för Salven Fätra bollen. Och spelar vi igen till Atlan till Djordjevic alltid. Ebestrheim får han. Och här är det halvt av Arnar som behandlar bollen väl en löte. Men nu är det kött hinvägen åter. Men jag också känner att för Fädras när bollen han för undan där man vi låter någon eller vänder någon och tar till målspark till Ebestrheim. Halvor timme färden här och i förra halvlek och här ständer jag någon 1-1 och i Göte mellan Viking och Ebestrheim. Och KU är att 1-0 i Klaksvik mot NSOI. Så är det 24 mål kommen och vidande. Och det blev inkast till Ebestrheim högre mejen och Eknar i halve. Och där teker Grunwald Olsen. Allt det var Paul. Nytt inkast som så igen. Paul kastar efter Araka Milingerna och han ber sina män för att långa fram av vattlen. Så men han kastar inte så länge kortene till nu räcker vi här på isen till. Sen är det 8. Så också det Peter Zachariasen som är han. Och så lägger bollen åter till Malmanen. Så kommer utsparket från honom och bollen får upp i 8:orna och kommer ner så är Samine. Vilka kan få han? Och där har han sina mitten varje spelare Peter Litteran så och så att han får upp så vinner där så långt fram. Så det är fitta vänt här i gott i det. Och från Benjaminsen hus bollen Erling Jakobsen centrar fram till Selva. Här två motläggare utan man där har vi får fastna bollen och ändå ner bollen för det och det blir inkast till Ebestrheim. Och inkastet teker åter Paul till högre med igen att där har vi det här inkastet. Och här kommer så till framåter i söjlinjerna. Och Rekve är Stoffnelsen för han färger rätt ett skott av bollen som han har i Atlant. Bollen ändrar så in i mikringen
Här är det Hans-Jörgen Djuros. Sänder han mister med till Hans Paula Samuelsen. Fintar. Spelar botten fra sig till Gunnar. Atlar han vid hälen och Tromsø. Men här är det så 8,5 i mitten. Och det blev så inkast. Och så kommer botten väl in 4 åter. Och här var en stor målmöjlighet till Filip Djordjevic. Men jag hade inte valt rätt. Nej, han skojskall och han kommer in ur vänster här och så kör han hälen upp att alltså Stefan man prövar att få en innersjö, löp upp för att få en innersjö ovan. Det så ordentligt snett. Ja. Att det tar man kanske inte är klar i hade någon akkurat i stövan ner. Ja, här hade väl Gustavsson inte den eller längt från den bästa löst kanske att göra. Alltså här större mån kanske att få dreja kroppen och så bara sätta en innersjö ett lär eller vad det måste vara. Men det kanske i vintern är att bollen färdast öl och kött och man klarar inte ordentligt att reagera på det. Och det är väldigt viktigt ofta man ständer eller att vara kroppen är i jämn vad att säga man väntar att här bollen kommer som det är bara spårningar om en lilla ska man säga vändning av kroppen och så för en film på skjort. Ja, men här ständer han öliga skiver och så vill jag hälen upp där för en energi röna för energi så bara placera den mal. Jag ständer bara 6 meter från malen och går syndigt till höger så att det så hade så snett ut. Men ja, så vi måste säga att det är öliga trustet av Washington det är färre alltså det är linkarna ja, vi kan säga att i större mån är det färre ivrig att kontrollera att man inte men det kan inte ut för att det här av huxa vi tar det här låter undantag så ganska vara börja vi och så lägger jag att öl trustar första 20 och hoppas vi kunde lyckas som ja, nu spelar det hinner men ja, Ebströmer spelar faktiskt spelar så väl fram och i allop och kommer in i Brostein vid botten nu. Och så för den med en kort men i halvtid bollen är från honom Arren. Och men där vinner han åter och här var fram vi som måste vi halvne är startar vänster med vinnaren sänt han fram och vänstra vank men här får där 24 bollen och han för ut till Manspark till Washington. Ända där vi tog mot när alltså undervind störst trusta och det gör där isne. Och jag vill lägga några goda stöver men få inte mål och så finna så har vi det så det ska 18 för knappt då. Nummer 2 Ranger bestämmer mot Malja Time hon sitter och klarar ganska inte lägga det trust i åter ordentligt att ha massiva trust som verkar ganska börja vi. Men kommer mer ivrig en såna hoka händer stöv ja och så måste lägga finna sig själva att och vi är som tar bilden här att Witchinker är ett stående då har vi bestämmer att faktiskt en öla gå och stöv här där jag syns Maradona hade att kunna lagt sig fram om men så får där Witchinker väldigt en chans här vi från Benjamin sin och rör nice ja och så kommer så det Malier och att Malier där mer till att man tar inte ora för man det blir inte så enkelt som man gör det Arren och det ganska eisens på någon krafter. Så där Wojciech som bryter Jack Mister med en gåsändning i 4 för Hans Jakobsen Malmar som är utan färran 25 syfte men så fär Ustagen en uteläggare Jonon kommer ju någon till Jasper till Rekva i Kibaren men nu vinner Wojciech kan bollen åter få han sätta han in till Brostein men här är Anchen som hötter Malmannen och tryck vi Askam kan åtarna över lofta bollen. Så det är väl i första att ungefär han öliga siktboll när det bollen för men bant framan under färran ut och det är väl till att man dor ödigt att rockna ut hur så bollen färras och i vintern där man så för pura skriver ut där och skulle ganska släcka över färran ut att det här är väldigt spelare som är här och normalt så. Ja, här är fan en 6:30 minuter i förhållande och här ständer jag någon 1-1 och går till mellan Witching och Ebbe Streim och så är ett mål kom i hand just väl live. Och gjorde han säger där att till Happe som har lagt 1-0 mot 36. Och här är det så Witchinker som ränner bit upp och där har bollen höger med in sänder han fram mot Brostein och Ebbeström. Men Ebbeström som ändrar har finns han åter. Arnar Dam hever han. Feromina Vinon, goal sending fram till bollen och Niklas Kroos ger om att få han. Och han hej att en chanser här är Ebbeström det heter andra stora chanser där finns ju omframt Malle och Hatta kunde finna Hatta skulle nog finna in här till att det är ett misstag av Erling Kjær hans för ut och så kan lucka så få bollen väck och vända stövne men Heilkicksar och han blev laser innanför här och alltså gott till höger sin till Swisker men han sa bollen han ska väl in där till de givar så en stor chans till Lebström och nummer 2 som där inte har utnyttjat. Ja. Och så är det Salve Vattnamar som färrar renner boll till vänster med igen. Men här är så
en spelare till honom, han räcker fram vi och så kommer bollen ligga 18 för Hans Paula. Och här är samma stöva och i Göte, Jan lägger 1-1, men alltså Ebbe Streimer en väldigt målmöjlighet och Janne till att lägga sig och 8-8. Det var Niklas Kruse som fick den här möjligheten, men han tog inte rejält av. Och nu är det Wichinger och till ja, det blev Bruxla för frispark. Jag vet inte hur svårt det är att det nu, alltså det är framvis Wichinger som kontrollerar han som du säger, men det är onkel flera för eller ja, några för har sett över här Ebbe Streimer har haft möjlighet tvär stöver här där sakta skulle att skåra. Ja, så är det ändå så står vi det för 1 minut eller 2 minuter så gärna. Alltså tar det misstag som i världen så time men han kommer till en fina man. Han är ensam man innanför. Han är gott nog att inte spusker. Men det är mer alltså Wujgali är mer av bollen men inte så vanda mycket som det var där första 15-20 minuterna. Och jag vet inte om det är det att det där fick en liten kvack och vi vet att det är öl trusta och goda stöver och knappliga nummer 2 runt Ebbe Streimer att när var 5 minuter och för in. Ja, och så löt i attarna. Måste vara 2-0 ja. Ja, akkurat. Ja. Så att men jag har alltid nämnt Jan, det kanske tar vi orsken att du får ut och lägger ett öl trusta brukar näcka krafter och så ska du nog ha några minuter att komma fyra i attarna. Ja, här är ja, en 4 minuter final nu så här för att Loja väl och i förra halvlek när går 5 minuter efter av vanliga lag då Jan lägger 1-1 mellan Wichink och Ebbe Streimer. Ebbe Streimer näckar vi spelar nu och tar spelar sig väl fram efter ju alla på här en nuttstöv efter så kommer där inne Brosta in och han lankar till men till Oman 4 till Oman 4 och väl att efter Arimor Olsen ja. Ja men det blir en jämnare lista till den chivas så ja och kvart årsseason till akkurat det är sån öla trubbla se vi har haft några tidningar fram här men ja, så bestämmer lagan där är mer vi och respekt för det att där kunde ju bara lagt ararna in till kapis ner ett lands där bjärka men där är vi här alltså det är så snack. How statinen kanske är mer bollen det är så heller än så. Målspark till Wichink och där ska Elias stärka men ja, bollen han fick det lite helt stutler så han lägger han på Örnsen och så kommer utspark ifrån honom långt om han har hinna halvorna. Och här för Benjaminsen Petron han lankar till med raka bant i batcha i motlagaren och botten för backlinjen och tar Hattmanspark till Wichink. Ja, nu får vi köta komma upp på att det touches. Ja, det också ja, Hattmanspark ja. Och så är Hattmanspark ur som jag skulle säga Wichink. Det var det som gav mål ja. Ja. Lag gott, Marius är inte så harsh Hattmanspark men en sån blade som kommer att hinder upp i vintern så detta ner här. Och så han detta ner som Gerstein. Ja. Så vill det. Jag vet inte hur det stäcker Gerstein. Kanske bara helt i han plattade stant där för. Ja. Där chantar till täcka upp. Nu tar man spark. Och här kommer det. Snära väl in för dig. Oj. Det var så. Ja, vi såg ju ordentligt här nästa. För mig så det som man var astrykande. Det är ena för att tvärför här. Ja, det ligger väl att det inskruvar för henne och ser och ligger öliga väl. Sen inte här är som för någon och här är en tistrum då en bestämmer lägga ver så ta fast så för Lucas Mettan och så att till att inkasta allt det och ölen här vi ja. Nytt Hattmanspark nu ur Hinonbornon. Och det kommer in i Brostein och vi tycker 9 här men det ser ut till att Ebbe Streimer för Tamarhalta stövna nu och tar anke aura 4 och sända bollen läkt om man och Mina och henne långt åter till Wichinger som färdan och tar låta bollen åter till målmannen så ett långt utspark för honom så var det snatter helt fram en inte längst där ja det är vinkar gossar ja det var det på ja. Det var inte det var Gunnar som snattade med hötten ut av vänstra mång till Hans Paula som var laser och Linjeberg mätte att han över rängstater. Ja, och det hade Lucas som hard point men hade öliga eller sparkar för Elias i gott och det som öliga gott i det där det kommer klarar att nämna så mycket väl att han ligger bant i benen i den vanan Hans Paul där men så är han så bant innanför. Ja. Och så är det Ebbe Streimer åter tar få bollen framåt och det är åter Arimor Olsen men hesa för var Atle knappar och fick sent bollen borster. Och bollen är så kommer Ivra hina halvorna men och George över han men här han häver han ja och sen drar han in 4 och kvar är det här och så kommer det skott och tar få hattna i halta var Gunnar Vattnamar ja och öle väl arbete av Philip George här det kommer en hög volter och jag alltid att Paul är säker och att han lägger hoppa åt den här för utlinkas till här men George helt drar fram och fänga bollen och så får han faktiskt maximalt på nu tar det ett halvspark som utaskruva ja högra bänter spelare tar det väl in 4 och mamma är ner varandra på loft och ut ur Brosteinon och här är Ebbe Streimer första av bollen och det är alltid det Peter Zachariasen centran Amina
Och här är det Rowie Olsen och lite han så ute i borg efter nummer 22 som det är Petersen som har bollen och han själv på 60 ja. Och så är han färdig att brodera sig i jök och bollen ändar in i måltegnen men här är så Elias och Heveran. Så tvärdar bollen ut i högra sidan och hans Jörgen alltid bojare så här var där korsbollen ut och till lycka vi att bli nytt hotnarspark ett inkast helt uppe vid hotnarplatsen. Men det är lika som Gerstomra och ta inkastne ta vara lika vanda mycket som hotnarspark han blägar han helt nu. Ja. Jag vann dött här nu i 5 minuter här. Här är då 1-2 kanske 1 minut efter av vanliga lagt och i förra halvleken. 8-8 är stövan mellan Wojcik och Epe Ström. Och ja det är Gerst Hansen som kommer fram att ta inkastet. Och han tvåtar han längt in. Och till den här vi att det var Chalmal här. Det var en bestämspelare vid främre stång skulle skalla han väck men bollen får helt skava vi och han måste färg i egen mål. Det sa så är utan att löta men han var nog inte så när helt. Men han får ut hinner med in till nytt hotnarspark alltid där var. Hotnarspark ja. Ur Hinnebornon. Ja, tar om för touch hotnarspark i förra läget Wojcinger. Salve alltid täcka den. Men det är det här struja av fonda bollen eller ja, och att det klandras in i 5 minuter. Vi såg att det är två Wojcika läkar som stannar helt inne i tryck vi här och tvåt och så hin bunchen ständer vi attarstång. Ja. Så för här kommer hotnarspark inte så högt. Är bestämsmänner få foten under bollen ut ur brösthejnen och för färran så gärna så är han ute i vänster sida i halvt det salve men och bollen blir tacklad ut och till inkast till Wojcik. Inkast till Wojcik ja. Nå, så köra där en man om Kattler, jag vet vad domaren säger att det är Dagfinn Fotna som är domare här i Göte. En spelare i Beström blev furter, han var Rowie Olsen ett landat, jag vet inte. Ja, han blev lite chante. Ja, han är George Stone så här var det ja, alltid domaren är ju så att göra snäpp pröver ner. Ja, så är eller jag sa man säger inte allt men så är ju ut så är det nekvon men nej, han är nummer 5 att det. Ja, Paul. Nummer Paul ja. Ja. Så vet du då så. Ja, det ja, här för att lägga kvar låt det skilja att akkurat kommer att träta lever. Men här är inkast till Wojcik och här kommer det. Och bollen för så om vi säger att är bestämt så att ut att ett nytt inkast av samma steg. Och in i Brostein och så är det Hans Jakobsen och bollen ändrar så Jakobsen. Salve ska skjuta och så är det Ebbe Streimer som har lägga färdiga kött mot allop. Arnar har bollen. Högra med in. Reker och mina vinnon. Och lite grann så bollen ändrar Jakobsen. Är det så central outtrick like i Ebbe Streimer. Sista stora möjlighet Ebbe Streimer hej till att han tar det Erling som skulle sparka bollen väck eller men räknar inte nog väl och så fick där gå möjlighet här var lycka vi att där ja, och här blir så halvläger nu. Halvläger här i Göte och här ständer av Jönon 1-1. Och Malcolm är nästan nu i Fäcksvik skala för Usore. Ja, Brian Jakobsen skadad att nå tror vi något. Och jag är nästan det är säkert vinter om Atlant ja. Ja. Jag var som att det här var ganska lut som det här isen ja. Och här är det nästan mer ja, nog så fitta vinter ja. Ja, men alltså jag följer lugg av att alltså spelarna röna ger att det är element ja. Alltså ja. Men så är det öle skifte kanske alltså det låter ju öle här stå ut och goda stöver och skicka sig Arvid vänta och så hinner åtta och 1-0 och är det lycka vi att lägga shot 2-0 och det lukar som charman just det var ju som är Maja bollen och har haft den 1-12 hade man spar och så var jag här bestämmer inte haft men lukar aldrig bestämmer lägga vara inte farligt tid där kommer ja. Så är nu så är ja, jag tror jag 4 runt det här där haft men vi ska köra det här till jag fått la säkert nästan av runt och gångstund där vi ju ja.
Men det känner man nog inte, det är inte allt ens för det som har valt mig och som kanske är ska man säga bättre att här gagna det ja. Det var detta väl ett klassiskt döme om att Lee som jag i valt med bara ta in och bästa möjligheten och allt det förtälja. Knappt lite rätt anför. Men ja, så väntar det så lösen vi att tro att det färdra av det snart. Ja, annars har vi det att det är 2-0 till KV nu mot NSOI. Och ja, här i Göte är alltså halvleker nu och här är Anjan Breitink, här är 1-1 halvlekstövan mellan Viking och Ebestreim. Och vi kunde helt stort ganska med att till Jean Deste, men Taurer Mikkelsen, just väl. Kaffe aldrig blir nog så ska. Ja, nästa det är nästa stress. Jag minns ju vad de ska. Ja, då mamma då var det. Omma har sagt det. Ja. Kanske aldrig. Lärvik. Nu vet jag om vi får rätt till det så.
Ja. Ja, det kunde vi kanske ja. Ja, här är som sagt hållager och nek folk sucha och nek folk är färdig om att få sig en heitan dräckamon. Det är kallt i det. Och här är nek folk. Men nek stannar här ute och prata och som är det färdig om. Jag hade att det var fyra så kaffebord här innanför och i sån här nutja Vuchinka husen. Och ja, här sitter vi så och bojar efter att spelarna kommer ut efter och här är center vi såg flera bilar så jag ljus av flera bilar som stannar utan om där. Och det är det center dimlet och verkar någon och här är fitta vinte och ta blaktrar av första kvarjare flaggstång. Det är inte värre än så än att det är väl bort till att spela fotboll. Vi såg ju mer att ha sig debostövnar är att bollen fast i lite stiller så långt i sen. Ja, men det är kanske nämnt alltså jag hukte nu är det snägger. Det var som det är en very fragile kvart men alltså det är ju att öliga tojande ska man säga aspekt och i spelarna och ta men jag ser imot till hur om man ska säga vintern likar och så hade jag bestämt det att det skulle vara okej ja alltså det har ju haft av vilka som över mer av bollen och haft näkta fler stönar men att det bestämmer liksom kom till öliga goda stöd och ja, och så spurningen är att klarar bestämmer att det gagnar det som kanske är en av eller också negativt tar han ligger ska man säga efter vattnet klarar att flytta spelet långt fram av vattnet och skapa sig som stöver som vilka likar New Jersey och för alla här där har man för touch Hotnaspörsk och det är en 5-6 Frusberg går stövarnas till inlägg klarar att ha samma hot att gagna han firmon vinter kan geva eller färdar i efter geva Voyager firmon att det kanske är tar bättre bollspelarna att då kunde ha bollen och göra och lägga bollen lika som åter om världen så är bestämma och så det blir en kappränning för det goallinjen är det nog ofta så läs att det är ofta inte en vanse att spela i modvind men självande andra bakåt snäckar ner så till det. Jag tycker nog att det bestämmer för att ska få några bättre stöver men vi ska lägga för att som möjliga till att spela sig till en fler goar målmöjliga och sätta lag. Ja. Som sagt ändrar han ju vant i affär. Så vi kan gå och kan inte lämna dem med näkar storer för stövne men alltså så läser vi det för i halvlekar samman om till 20 så kan Epeströmer det samma lägga sig åt att vi tar av Leo fram vi men alltså samman om till det Wichinger som har varit att dominerande Lien är Sigurs Coast där är det 8-2-0 så mycket bättre att det kanske för att vinna men det är så att allt och tulja sena kom till så det är nog så spännande men det är såna mål som skulle skoras till Klaxvik till att vi behöver ha en stöv vi har vi kunna ta som något som om så är det att det är här det inte för att bröda snack vi skilja lämna Torre har funnit ankran just väl.
Ja, og spelarna kommer av vatten atter, og domaren Dagfinn Fotna för att Bruksla sätta hålla igång kvarja löte. Och nu är det alltså Ebe Streimer utelige som ska spela. Vi vinner någon undan i halvtid att Indren är framvis undan. Ja, det Och i hese löte var dystren Brukslaver igång datter, alltså 1-1. Det var Ebe Streimer som sender ovantal leis i 8, tar en i alltid av skrivet att 6 minuter det här live var farner, och det var så Arimor Olsen som skorade, inte Johannes Hansen som först säger. Och låt oss hättna, det var 28 minuter var farner, var det så Gerst Hansen som jaunade till 1-1, och bara parstar här var väldigt omräppig att få Anna Male Eisne, men Wikinger var vi evilotan och i förra halvlek. ja. Terrorstack sagt. Men att det var en stöv här är vi inte ordentligt fick fätra vad det var för något att vi det jag bollen vara i mål från benen så så. Mr. Bane, men att vi är svarta simpelt inte måste spela med fyra nu här hur det stannar så över. Alltså det första har tycker vi en öle gå Björking och att han ligger nere och bollen känner fråga som är vi attar stång och mål är tömt och han knallar till och bollen ser ut för mål men det visar sig han sparkar bak och att det trycker som ligger nere eller något va. Jag tror det effekten släcker inte samman att bollen inte formal. Men nu att nu så jag det nu går stå att säga men undan men det nu kommer att här vi som är inkast ner. Ja, här kommer ett inkast till höger med igen. Inte så långt in, men in i Brosstein och här är Wikingarna klara, ska la bollen ut ur Brosstein. Så Reinhard här får ett all mot all upp i lä och Hans Paulus Samuelsson sänder bollen till Sölva Vattnamär, men han ska center ut i borg få Fätrösner bollen. Och han ränner att släppa in om, men den här lägger han att göra nice och så helt in och i maltagen och här var en spänt stöve här offers som man ser boltraxter här så Sölva Vattnamär. Och så var hässen vanten ja. Men här var det så Wikinger som har gått mot all upp. Ja, och jag tycker att det kan bli lättare till Wikinger så att spela bollen och komma till bättre stöver utför själva spelen. Det blir ölen några goda stöver i mån till dejboltar på inkast och hotna på frispark. Men nu tycker vi att nu har det möjligheten att kunna spela boll lika som åter om värjarna tja i sig men så det är netto. Ta möjligheten är inte stiger att du över den undanvinden att du tar fair bollen alltså shooter kan spela den. Wikinger framvis. Hans Pauli och bollen han ränner sig bit längst skottet men bollen är och överleja och tar en målspark till Ebe Streim. Allt inte några skiftingar fram och några av linon än. Jag kan säga att det bestämmer lägger färre helt fram i 6 meter så vad du tror att du kan inte bara dömda för en längst över att han målspark. Nej. Och här är det lite där fram vi och man får skotta bollen och strujas här. Mångt det finns ju bollen vid sig. Jag har alltid där var sån här Niklas Kruse. Så där höger med in, missar bollen, får han åter. Rowie Olsen också där. Peter Zachariasen. Så är det här vänstre mejen och till Arnar. Räcker på där. Arnar 20 här. Ja, räcker här. Johannes. Ja, till Johannes Hansen. Ja, Missback, ja. Så miste han bollen här uppe och Wikingarna fick men ja, här var Eisen såna trubbelagar nu vi vinter någon AC. Och missar bollen ut av vattnet och Ebe Streimer över inkast så det är lika som Ebe Streimer som Reiner att trusta och gacknuta undanvinter nu så finns lötna och till Johannes Hansen som tar det till inkastet fram i brösthajen och här är det Addis Hans Jörgen Juros var första av botten och så har han varit omvisande 2 hött och han har fått det av och inkastet som ska täckas till Akromen det ska Gerst Hansen täcka för Wiking. Och han över ja så kommer inkastet och Gunnar Vattnamär första ronan så är det Rekven Ebe Streimen som missar bollen rönnar på en åter bollen över ut till inkast åter. Ebe Streimer över inkast och Ara Kamillinjerna Johannes Hansen vänster main fram till Arimor Olsen och så är det Erling Jakobsen och bollen är ut till nytt inkast Ebe Streimer vänster main också fram av Wikings halvan. Efter Johannes Hansen vänster backen så ska täcka inkastet och så kommer det in i brösthajen och här är det Rekve så för bollen att rätter vattnon Peter Zachariasen så är det en Grunweit som sänder bollen fram i brösthajen och jag tar Arnar Fäckskör det Temerald annars låg han också väl så han står bänt utan brösthajen
Och istället stack han så ut av backlinjen och jag också att det blev ganska inkast till Wojcik. Ja, men det var så ju som det är att som man säger naturen spelar vi ja och till bestämma läkare som är halven det jag Wojcik läkare hade gått någon öliga gåst över Jan där själv vi har så ju för trippande in efter backlinjen och vi en inlägg men annars är bollen ligger hesmena och det är ju väldigt viktigt att kanske är bestämma lite bättre än Wojcik men det är mer det att vinter ligger om man mot det här och tar ju öliga rastra lägga trusta vi inkastar till Wojcik att det släpper inte får ju flott bollen fram. 5 minuter farner här i Sartna Halleche och i Sarpugeri och i Norragöte. Här är framvis 1-1 mellan Wojcik och Ebestrheim och så en lång sändning fram i Brostein John Ebestrheim och jag vet inte om bollen inte blir nej han målmannen fick han Arna far ut av backlinjen så det blev inte hotna spark men målmannen Ebestrheim i huvud så bollen och är klar att sända han i spel efter. Tryck vi Askam kippar han högt upp på loft och Iver hina halvarna och bollen narskas Brostein och här tackar han ner. Sundalagsmän räkar vi bollen av Wojciks halvene så är det Rowie Olsen som häver han fram högre med igen till hade jag till Niklas Kruse så han går sändning i 4. Oj, han var nervi att Ebestrheim skorar. Ja, extremt nära. Och looks stankra stövn som Wojcik i 4 lägger inlägg knallhårt inlägg ur höger sida och jag vet Halter Arnar. Halter Arnar som kommer från mig väl när han som och bläka sig och vi snackar om Gunnar Tweinberg manglar 2-3 cm och räcker bollen. Ja, och räcker han bollen så får han in till 100%. Alltså knallhårt inlägg och halt in i undermål och får han akkurat inte tatt när. Ja, nu spelar här på samma måte som Wojcik gjort i förra halvlek kan vi säga. Kanske har vi inte ta tunga truster som Wojcik har men tar bollen är näck på Wojciks halvan nu och nu så vi det en liknande stöve. Och vi så just när det utsparkar ju Malman så Wojcik till är inte lätt och han centrar ut av vattnet. För kanske sen det vi vinter någon nästan. Tror jag kanske är inte hit Ryan sparkar så långt. Nej, vi så just att ta ett målspark så ser jag semelagen 4 där får inte spalta stort därför fram vi näck om fallet att täcka något som tar som skulle spela bollen fram till Wojcik så måste det bli längt och till öliga truppelt att det har vi att göra. Så det Malmö Ebestrheim som fick petra bollen centrar han från sig över hina halvorna och nu är Anchen Ebestrheim spelar akkurat här som bollen kommer men tar lägga till få han och det är Arimor Olsen som räcker på bollen lägger han ut i höger så håller till Niklas Kruse in i Brostein bollen flatt in 4 och Arnar skjuter och så nästa alltså öjla stora Malmö när Ebestrheim här. Ja, att det här nu att det är Elias som bjärkar här tatt på normala för bjärkar ut lätt hotna spark och ja, det är tröster, Wojcik kan. Ja, helt avgjort. Där får Stetcher kom ut från att det sin egna, ska man säga, håller vi. Alltså vi där sätter ena för hinnemänna och hötte Ebestrheim, men annars är det Ebestrheim och att det är så för en god möjlighet till Ebestrheim. Mot mig gör något. Hotna spark som räcker vi för ut att ta. Vi vinstra beines nära han högt in 4 och tar är så välvilliga vid att det stanchen med får spaltan in 4 åter och han är stäng färdig ut och till han får ut till inkast till Wojcik. Och det ska Gerst Hansen täcka. Det är farner 8-9 minuter och i Sartna Halleche och här är 1-1 vi går det mellan Wojcik och Ebestrheim. Och Wojcik har inkast och tackar där fram till Gunnar Vattnamar så det Salve. Amigene och så är center främre här i söjene och jag vet som bollen är ute. Det lär kväs i domaren i halvt det var det Salve som fick skump. Oj, helt ont. Och och den Elver ja. Men han kommer av fötter åter och är klar att falla fram. Fick kanske en stöd och stannar i anlite i lagade väg. Och så ska frispark till frisparken cha Wojcik attackas till Araka Millingarna helt ut i högra sidan. Atle Gregersen kommer att ta frisparken. Sände bollen högt upp i loft fram och jag och tar får han ner in i Brostein. Här är det Djordjevic ska sända den 4 men här är en Sundalagsmän 4. Bollen är där åter Jean Philip han för åter om han har backline now. Sänder han väl in 4 och här är han över Ekvillian när vi har fått sätta han i net i ovanten i Kjaven och här kommer tar Ebestrheim med center under trust. Wojcik kan vara när vi här Johannes. Ja, inlägger högre och vad som det är från eller vad det är som kommer in där. Ja, helt överallt. Ja, och faktiskt men alltså inlägget är så knallhårt och det kan man bara röna få ska man säga. Ankra pasta kroppen och röna för största linjen efter mot man.
Men båda stövnar tror jag är kommer här i höger så här där vinner Vandamäkter. Bolten är av halvan i Ebestreme till Fimmaren Paul hade en Kronveit Olsen så där Räckve och Peter Zachariasen framåt till han såg han heter Peter Pedersen. Ja. Och så där vill jag efter. Här var Namine från Benjaminsen Mr. Meyen till Madaver Hanos som sänder han högt in 4. Men här är det Peter alltid så Ebestreme. Botten kommer ner bankt utan Brostein. Salve för visar. Botten stackar helt om han i hotne. Och här är han och här är en Ebestreme och så har botten nog varit ute och är halt att det blev inkast till Ebestreme. Och ja, så är mål kom i en av de dysterna här. Inte mål kom i halt i lever. Så det bestämmer efter. Ja, en skilt alla att det var Norge Väster som skorar ju i Foglafyren nu. Ja. Där men Sören han skorar fler mål i sen. Men var någon här det gott ut där. Ja. Ja, jag känner det blev mer. Det var skalt allvarligt i bestövna men ta etna är så faktiskt och jag kommer att hjälpa i det kan man säga. Nå, här är så frispark till Ebestreme, men till detta är vintaliga ströj vi från där bottna lite i vintern. Så här man kommer en spelare ju halta någon bottnen. Så kommer frisparken, där blir snärre in i Brostein så Wichinkon men Anchen kommer in ont av bottnen och Malmö referan. Så är det Hans Paulus Samuelsen sänder han fram efter bottnen och han ändrar till Filip Georgievich. Han var lagt runt ett trust och domaren har bruksla och han har bruksla för frispark till Wichink. Men nu blev 8 så ja. Nu får jag räkna ja. Men här handlar det säkert godräkt. Ja. Frispark är till Wichink och nu kom Räkni Eisner. Och Hannes Jakobsen sänder bollen upp i attorna och här får en spelare en kort men domaren lite inte visst komma bollen för nu tar hinna med in och det blir inkast till Wichink framåt höger med igen. Ja, nu är det om att byta av kampen här det är fitt jag vet i Elno nu. Och fitta vet jag. Ja, det är akkurat. Och då finns det en härsle för målpå. Så vet du. Ja. Men du nu blir mer vinter du testar med typ istället för att räkna. Ja, det var också det jag alltid skulle säga men det. Men Heidar står så är också så säger jag också. Eller också det är ofta när jag borde kan skåra med annan häst men det där. Vi kvarstand åren inte akkurat som i kö och man letar med man snackar och letar till 3 och 4 och så finner man något och så kommer. På kan man säga det ja. Det är aldrig en för läs väckret han kommer att säga att det var lågt nu. Vad var vi då inte finns 18 kors med det var skönt. Nej. Hela blowing. Ja. Så är det att till testen här. Här är framvis Jan Liker 1 och Gus Neckver nu färre till färre 13 noter kanske nu i sättna halvleken. Och till Wichinger som har inkast och tar tvåa botten fram med Brostein och så här där Georgievich fast backlinda flatt in 4 och här var rättra mål men det var akkurat inte stannon i halvt det var Hans Paulus som måste kunna sätta den bollen i nätet var när vi och så är det Ebestreme och till Räckve Estof Nilsson som driver bollen framåt till Arimor Olsen lite fram av högra vank och så hade det Niklas Kruse och så langar bollen 4 och att det skilte över här till Ebestreme och där chanser tar här vi här men tar täcker inte Riley av att det här inlägg in 4 och till bara nästa bollen mot Maldon. Ja. Här är det Peter här och det som är sin undalde allt som är hänt och jag vanlig och jag att för så det jag höger sida kommer det 3 runden Viking grejer och det blir under stora eller så ända vi någon stora mål eller säger isen här ute i höger sida. Ja, och så hade jag Gunnar Jörn också start frispark här ute i sidlinjen. Kommer öjlig härliga och en målläggare. Jag ska igen få så härlig igen. Bollen är faktiskt av ut och in mot Geringen lucknande ja så att det var pura. Nej. Och
Jag vet inte vad det blev av som spelaren han skulle. Ja, det vill jag tro på kanske att det Oscar Stander från vi och det själva lag an vi såg det ju att man ser inte alla vattlen att det sitter upp som vi nu när det förtjänar. Och så skulle jag att målet kommer ju fåglar för efter. Ja. Johannes har fått natt. Ja, det var nog Johannes, ja. 2-0 till Norge Väster fåglar för det. Så där. Arnar Haltén som täcker det till frysparken central längt över hinna halvorna men Angel röcker efter honom så det blir manspark till Wichink. Ja, han ska lägga Mairo 4, alltså Mairo till höger för som han ständer så kommer han lyckas med igen det här vintern som är och så kan det bli hipp som upp ska räcka den första. 2-1 fåglar för det. 2-1 till Norge Väster. Ja, så är det. Ja, här är det så Wichinger som regnar att få sent bollen fram efter till Filip Georgievic och högra vanchen. Och han släpper inom en likar här, men så kommer han att tro att det är snur värdeläggaren Tja Ebeström kröcher bollen från honom. Sänder så bollen fram till Peter Pedersen för Romina vid någon här vänster med räcker på bollen och så får han in efter vid någon så sänder han bollen helt fram i Brostein men här är Anneg för vintern för stäv vid någon och bollen för fukande ut av bollen till målspark till Wiching. Akkurat här är färdig nu i sätten halvlek en halver 2 mer efter och här som dyst någon och landskapingen och år och här är framvis Jaunliker 1-1 mellan Wiching och Ebe Ström så FM heter tidsdag vara en också tryckt här i Göte. Men här vintern vuxen halt jag center och till resten center vataren. Men det bilar igen, tar spelar samma län. Och här blev inkast till Everström. Winström när kan är med Johannes alltid är han som tar det långt fram efter. Arnar tar bollen ner där. Och så får komma Wichinger i mitten. Men så är det söndagsmänner lägger i väg efter för fästra bollen. Så prickar han fram efter till Peter. Pedersen släpper in i Brostein vid bollen och så lägger Wichinger i mitten och tackla och bollen vill karta ut av vattnet och det blev i halvt det blev inkast framåt när hotnat lägger någon och där ska Johannes Hansen ta. Inkast till Ebe Ström. Och han får nog röna få tvättande bollen in i Brostein till Wichingen. Och det ända där så är vi. Så ut till Johannes Hansen in till Brostein så ränner för skott bollen där gånger sen strilte och så långt där till och till vi högra benet från Johannes Hansen men han räcker inte målet en meter kanske vi så inne och målspark till Wiching. Ja, färg sig äldre Arnar här men ja, färg inte ordentligt skott eller jag har skottat men precisionen är inte ordentlig här men det är att du skjuter undan du fär så nej ska man säga givet så bara röna hålla bollen ner och räka ner för stänker här det är ojla trubbel som man ska vi annars så det Wichinger Georgievic ut efter till Gunnar Vattnamar högra med igen över ja och så lyfter han bollen väl en 4 och tätnas så Söndagsman lägger som får bollen ut ur Brostein och Henrik Jakobsen lyfter han in 4 efter och här då så Johannes Hansen högt under bollen han är Araka Brostein match här och så får han Söndagsman bollen är inte långt fram efter bollen men missar nice new och det blir inkast till Wiching. Inkast till Wiching högre med igen Araka Milenina Gerst Hansen tvädde bollen fram till Gunnar Vattnamar han är hotna töker vid Johannes Hansen men jo bollen har varit ute och nu är inkast till Ebe Ström. Han är kvart 20 minuter ett utomot är och färner här i 17 halvlek och framvid samma stöv och inte mål kommer jag trätt alltså här ständer en av gör någon 1-1 och Sondagsmän har bollen och Eknar i halven lägger han efter till målmannen så utspark från honom och ja tar satsar sig inte på den undervinten vi hörde om sändning och fram efter Wiching halven och det är om man lyckas nog då. Ja, det ligger resten samma som kanske bestämma lägga Rangers för alla mot Wiching så det är att man tar inte få att pressa lägga tryck framåt och så det inte får spalt bollen fram och så är det ofta att han längre lös ner så är det snägga station och så bara det kan nog men nu spelar Wiching så väl fram och äter alla upp och sändningen kommer i 4 men tar inte så väl mannar in i Brostein så är bestämt tar bollen kommer in 4 och Malmö in
Joy Bestreme färran. Och han förså att göra sig till att få en bollen i spelatter. Gippar han upp i loft och längt fram av målstöv i halvorna. Och han kommer så nyer här bara inte utanför Witchinga brosthöjen. Och så är det Rekven i Bestreme. Och så enda bollen till Peter i halvtid. Och han är knappare och röjnar skjota mot målen. Men han är ju kört att hemma alla stövene. Och räkar då inte målet. Och det blir målsparskatter till Witching. Ja, vi måste säga att själv spel är självand inte speciellt gott och det är självand tror att vintern darvar så mycket och det blir mer en dyster här men ganska stryast i större mån än spela och det är omständigheter som gör det och Berlin har lyckats lysa det av vi ger inte motståndaren plats att spela bollen fram avspark eller utspel från målmannen alltså det ska vara en längre och så vidare eller näck till vildarligt eller till vildet som för att roa. Ja, här är det. Witchingers my turn nu. Vi inkast det här högre mejen och Ebeströms halvan. Där kan vi ska så tar det halvan och till Gerst som tycker inkastet fram i hotna till Filip Georgievich. Och här är så en två motlagare som kringsättan. Men det kostar etast Witchingarna få bollen in i bröststagen så Ebeströmen och tar ströjas att få en bollen ut ur vantösnen åter och ända vi har sänt han ut här till inkast till Witching och teker Gerst. Och det är också framme där. Där kan få meter från Hotlandfleiston. Han tycker det stått till sig till Georgievich för så bollen åter. Ska så lyttan in fyra men han får upp i atterna och ut av någon och räkar någon bil här utanför och här är det stegen inkast nej målspark skulle det säga. Målspark till Epe Sträng. Ja, jag hade att Sättni Hallager är hållrunden nu här i Göten. Och här är Stöban Obrøtt. Där ständer framvis av Jönon 1-1. Och vi hesar Stöve så är Witchinger av Modesvinon FM heter. Nu har det slide oj att det var som det var en löte men nu slide oj och kanske är vindren inte så traver av det samma som har varit en liten löte och Janne tar vi veta var luften är. Ja, och så skulle vi då normal åter i Klaxvik. Just väl över. Ja, så har men så vi har så Minkomonen i Klaxvik. Här är 2 till kvar vi nu. Ebeströmer skiftar ut. Brian Olsen kommer in för Arnardam. Ja, det var gamla stannar Ebeströmer och annars vill säga att om vi det inte att Ebeströmer linjen det är Blåunspelare annars ja. Ja, Blåunspelare ja. Ja, Blåunch ja. Arbeider det bunch nu vet ska live annars det här att det gamla Chicago och så var sjurer som tackar Lucas med av såst. Eller bara för han inte för att spela mer men annars är det spännande lite som Ebeströmer hävra och kan det också att hans Paulus kommer här och att det säger för det är om och du vet det ska ganska inte så ölen till att jag tänker att det löser upp ett rätt för Ebeström så vi kommer ja. Det är mer bara att man borde hem ganska till några som ungdomar som så jag vet inte där och så manglar jag inte krumtappar väl i andra sidan här. Så att det ser så spännande ut alltid för sundagsfolk. Det blev frispark till Witching och halvare Ebeströms halvan mitt fyra här framvis 1-1. Med Witching och Ebeström och till Salva Vattnamar som ständer klar att ta det här frisparken. Så sänder han bollen fram i bröststagen till Ebeström tar få sent bollen retur till bröststagen och han detter ner utanför bröststagen och så är det Rowie Olsen till Ebeström högt under bollen. Hans Jörgen Judos färran för i herrna det är vi öllom fyra och han spelar väl av. Bollen kommer framåt emot Bröststagen till Ebeström och tar missan ut i söjenen. Här tar Reina att flytta bollen ut. Alltså nytt inkast till Witching och till efter Gerst Hansen som kommer fram och kastar. Ur högre så igen. Och han kommer här, längt in i bröststagen. Och bollen som är snätter från en hött i ett annat. Och här manglar i bär. I halvdelen av Froe. Han fick bollen vissa, men fick körde Tamarald och någon. Och han stöckades inte från någon och så där sen Malmö kunde få han. Så ett längt utspark från Tryggva Askam. Här är han till fullnar gacknöjter undan vintern, men bollen får bara så längt
undan öllum spelarna han ändar till manspark hinner med. Här då Farner einer ute vid 25 minuter kanske nu. Jan lägger 1-1 mellan Viking och Ebestrheim framvis här i Göteborg. Och allt bänder på att Viking är färgmästare här i det. Och så för Ebestrheim åter i härna. Här har vi en inkast här vänster med också framåt av Viking och halvan. Och tar George sig här utskiftningarna och Jan är minst som var akkurat här vi var utanför. Alltså Brian Olsen är kommen in för Arnar Dam. Vi kommer inkast in i Brostein till Viking och Atler här sätter högt under bollen och linjevärden säger att bollen är ute så det ska vara hotna spark till Ebestrheim. Där har vi inte haft såna hotna spark som Viking grej för alla igen. Nej, vi hade vi var på en 1-12 hotna spark till Viking det är väl nummer 2 tror jag kanske. Ja, inte mer. Så är inte klar att lucka gå an hotta lägga trust och skapa så stövna där men kvar vet farligt allt ligger under det. Ja. Nek folk in under Malnon och här kommer hotna spark. Öjligt högt men jag vet inte om det kan färda här. Att det var Viking som skalla bollen från Malnon och ut ur Brostein. Georgievic är här och han har bara sätta turbo in och färra vid bollen men vintern var det snipjoj och således ända i bollen utanför bollen det blev inkast till Ebestrheim. Inkast är vid teacher och Vikings halvan. Där är ju högre söje bollen stackar om man nu hotten till Vikings här och Ebestrheim spänner här nu räckven bollen från honom fram till Peter Petersen så kommer Gerst i mitten långa bollen bort där och så blev Bruksla Arden. Fruspark till Ebestrheim och det är nog längt ut ja alltså men här var det omståndare i hoa så får ju inte bara få en kanon sändas där. Ja. Det är jag tror det under vanlig omstånd man sagt att gör man inte. Men nej, det är så mycket åtta men vi undanvänt någon i hoa så är kanske det kanske hejra inne. Ja, det håller bollen ner i simpelthen och så kan det lyckas sträfa ankran och Malmar slutter till vet ja. Det är så öjligt som talar för man ska skjuta och inte räcka med Malmar Hallbergar och så fyller ju upp och så tänker jag. Här är skådlas åt den bästa. Det Peter Petersen alltid för bollen. Han lankar till. Oj. Han manglar bara räcka mål så han sitter alltid. Ja, men han säger det hade det som är och var innanför Malmar i ankan livan så att det kommer om 100 km tror man här och räcka så en han helt han väl ner här ja. Ja, och det konstren att är ofta det som fotboll eller stor avgörande en fotbollsspelare det alltid bollen i undersen i det och det han väl och får det hotna spars. Hotna spars blev Montefärg mål här. Väl in 4. Och han vill skalla över. Han var innan för i halvtid. Nej. Det är drama. Alltså är helt perfekt men alltså jag var ju näkar hemma och lägga sucha att det var flera för bollen var för in i här. Ja. Och här var tjukt av folket och Ebestrheim spelarna appellerar för att ha så att bollen var inne men kvarste damer eller linjeväg markerar. Och linjeväg ständer öle väl placerad där. Han ständer alla linjer och så var inne så han sätta men här är en tvär trutcha för att vi är Berga Malmar ena för utspelare ena för in i striken så vet. Ja. Så här. Och så har han nytt hotna spark. Inte så väl en fyra och åter en attack. Och attrastrikne. Och åter var händerna i luften och så att han var inne. Det var omräppe och nu gjorde hotna spark in med ifrån. Ja, här åter så ständer in i striken för akkurat sett hött Johan och pumpla nytt hotna spark och hotna spark öjliga andra mycket chatta ner nu så slöt man. Ja, jag hade det Peter som teach dig hinner bort och nu ska en annan shot att det hinner med ifrån så kör det går det. Ja, kanske är det kan det vara Johannes vinstra back där. Ja, hade det var han var 20 ja. Nej, jo, jag hade. Ja. Här är Robo efter Viking. Det är så helt säkert. Här är vi omräppe flera för nu. Här kommer det hotna trät när Malmon. Och hesa för satan. Ebestrheim och det var lax 8-2-1. Och nu ser ju inte för några för visst vad det var som skårar igen. Ja. Ja, så stod det. Ja, nej, men hotna spark ligger ju helt otroliga väl in här och här och jag kör är det. Bueno. Det är nummer 21. Ja, och det är Atter Armor Olsen. Skitfarlig, va? Ja. Ja, nu ska han få det från början nu. Ja, men jag tar men det syns att jag kommer in och till öliga mist och spårningen vi bara skulle ha en touch optiker nästan det så lukar vi. Men alltså hetta la Aloide synder i luften det är hotna spark som kommer sända ni för långt otroliga väl och tar vi ska lägga en hava väl bjärka en tvär tror jag fyra för astriken och just ner hotna spark som kommer in en fyra men här så var no mercy här var han hetta bollen ner och upp och ska vi känna ner ja och att han att det är väl uppe på sånt det kunde vi inte väl halta och så att vi ser att det är chafsning hotna spark och allt det var skälja men
Jag hade att bestämma läkarna har haft så några möjligheter i sån här sjätte halvlek här att det är ganska i luften, ja. Jo, heter människor som har hur lej ut och tar har haft stora trubbelagar med skor ja. Ja, och då måste jag bara dörren dra och Danmark snack Ja. och han har nog inte skor där då som skiljer. Ja. Och så skiljer vi där målet kom ju i Klaxvik. Glada gå nöjda lever. Ja. Ja, och så blev 3-1 till. Ja, men det var en oj så länge. Det var en näka länge över. Det är näka länge över. Ja, ja. Ja. Ja, så där. Ja, tar arbete hårt är bestämsmän för Signon nu tar lägga trust då här och vinna bollen från Wichingen som självande attrimoter ena svär åter nu så det är kanske en det är ett gott kort här efter. Här blir det färdigt till Macron nu vant igen. Så är det inkast till Wiching fram i hotne till jag vet inte Gunnar alltid där. Jag vet inte man fick hotna spark ja. Max på rör stövn ja. Ja. Men alltså jag tycker alltså jag vill lite att Virgin här ska sjön röna på ända vi en gång urslut men alltså det är det kändes så är det sammanlagda som täller att man ska shake för ja. Hetta ver smart lacko ska man säga. Nej. Hackelatje men ja, här är hotna spark till Wiching och till Hans Jakobsen som får ut att ta det vid sin vänstra fot högt och beloft och han delar vid åter stångarna och han får upp i loft och ut ur nej inte ut ur Brosteinon nu får han ut ur Brosteinon Wiching är klar där och Rena får han kanske in 4 åter ta finka där inte i första syfte och så blir bollen sänder helt åter till målmannen och han har missat. Ja, inte i mål men ut där så det blir hotna spark till Ebeström nu. Ja, men det kunde vara samma att du äldre kommer som inte hinner med namine här. Knallhör äldring åter och Malmar för ut till syna vänster ut målet. Temran vi högra läre och Temran in om sig men happy för han att ta för alltså rötte med stångarna tar man ner nu ända för Wiching Grand. Och här var det ju att jag ser hotna spark är lustfärdig. Så är det inte spelar vi att för er där man ser här hotna. Nej, och Johannes förut att vi syns vänstra på ända och tala och gillar väl Johan ja. Ja. Och då gör det underför isen så kommer höger till lång is. Det blir vanna med. Ja. Hotna spark till Ebeström. Johannes Hansen tar det. Ligger isen väl inte högt. Wiching kan skalla bollen upp och han för ut i hinnerborn till nytt inkast till Ebeström. Ja, men det som gör att hotna spark skall ettnas det som hes alla de har puntan första värjelägarna. Ja, det är som inte kör. Ja, det är som det ofta det som olika som man lägger la spittelspelet det är ofta att du skär en puntan första så blir det inte så illa. Vanda mig så ända där vi en inkast ganska som inte vill så mycket vet. Johannes kastar där hamplar den in i mot och 5 meter strikne normalt. Men så kör nu bollen vatten i mål. Ja, tar får han in i Brostein och kvar färran här. Han gånger hötte till Wiching till Sondalagsmän så ströjas vid bollen där. Här var mest här för att backlinjen vinner och så färdar tur Brostein och får ur trångan sända så in 4 åter Wiching kan få han så Röna tar affär hinvägen och det är Filip Georgievic vi han späntar och all vid bollen om mina vinner nu han räker fram vid bollen ser bara bort fram efter men så stackar han av snärar om sig själva häver så själva innanför och så sänder han bollen fram i hatten men här var ungen kommen och tar för bollen ut till en kast Wiching. Det är märkligt. Ja, nu ger George där att han nu 4 spelare ett så spel innan Mivödlen till själva som är ett gott plats och så rocknar han bara vi att Gunnar är färd från vi ut i höger sjö men ter han inte så spelar han bollen till höger sjö och här är slättanch. Nej, här är då ja, till Wiching kan skifta ut till man sagt en gammal för en annan. Akkurat. Till ja, jag det är det bästa åren men alltså i fotbollsköpet så är där kommer det inte bli Arne här för han kör Juros ut och så är en Ankel kom in. Ja, och här kommer så in och centrala Mivödlen alla och det har vi sett så en spalt lika som vanker, ja, vänster vanker ska det vara. Ofta tar vi också vängspelare fairbein och allt det där förtälja att jag näka men det är här och inte men jag är det passar sig bättre att spela in i centralt vinna bollar vi tycker att det är området som vi inte har få vunnit flera bollar av det centrala världen och en för champion där de show att det är näkviras ner länge bollen och så kommer länge sändningen som nu kommer tror jag att det är man väljer att omgänga till att spela två men ja alltså fick det vi Jakob vi kommer in näst Kvar Jakob 15 och Jakob Olsen ja det är ju vi nej det är det är så man kan inte äckla stillsliga höra sig. Ja. Det är under Asgården är så vitt det tar flick under radarn där. Det blir under radarn ja. Vi tar en 20 minuter efter av vanliga like här i Göteborg.
Og til ovanta at til utelig er bestreimer som 8-2-1 mot Vikingon. Men ender ungen vant jeg for. Jeg lukker til at det Basilia Mali kom jo i havn, og her hentet ikke helt spennende, utan til at nå for Vikingon er et snær all opp, men det ser ikke ut til at det blir helt vanda mye. Ja, Leivor, hver hever finnes Mali i havn? Og det måtte komme, Johannes. Der Jana... Og så det Vikingarna som renner bra til Jöknon, og der inne i Brosteinon, og så enda det vi hatt spark i stein. Ja, det ble 1-1 på 60 på skåren. Ja. Og skal det halda stase vil lykke, og i han så skal det være en jernleggere træt. Hinnebanen som der har haft i landskapene sine mittlen, men... Men jeg synes ikke at det er det samme sånn. Det er høyre så at målet kanskje vil ikke komme. Det er ikke vært etter 4 før det kom Jöknon. Det er ikke minst. Ja. Hotna spark til Viking, Ballin 4, og Bolton kommer ned i Maltein! Oj. Ja. Er det Atle som hever en kjempemål av Bolton? Ja, dette er til høyre bein i Tjonar, stender inne i 5 meter noen. Sender til vinstre for Malsmann Hikker, men han setter risten og han og rekker og syner. Hatt vel en mål som... kan avgränsas att det var en stor mål så är det trust det vill man väl i 16 meter men Haskalin. Ja, skulle vi från in. Nu är utanför en liten lött utanför sagt men Jans men här hejer Vikingar en gista mål med Jana till 2-2. Kämpe Atla hotna spark högre och bollen detta till Atla så har trutjar en halva meter från målen och skjuter. Så skiftar Epe Streimer ut för det är snär Cruiser. Ja, Niklas Cruiser in kommer touche av loftet. Och ja, heter 2 unger spelare också igen. Gå ser. Ja, men det hela tiden inte ja, bestämmer är att det är onkligt. Och om som jag där gamla där borde vara om Arnar och Brian. Ja. Och så har det sjön där nu vet man det spel för det. Han switchar in i Fibrander för kallt. Ja. Och så Ragnar Viking gratter för alla belant här är ju vänstra vänster vid bollen skulle sända in 4 men här är en sondags med i mitten och blockerar och bollen stackar ut och tar fick ett inkast framalega i vänstra borren. Ja, vi måste vara en tjej, kanske 8 minuter efter av vanliga lagtøy av Hesson Disnon som utelige. Ebe Streimer och i lötene ständer till att vinna. Tar är ju 8-2-1 men Vikinger vill inte så utan vi är gåta katea och tar lite att fram vid nu och skjuta bollen på målet. Tar här var ser man omtidje här till Jans. Inte vara någon skarpare det alltid Vikinger. Tar har haft goda målmöjligheter men bara finns ett mål. Ja, alltså stövnar vi stäcka sedna lös först. Tar har haft några stöver och med en person kom i 18 och Jörgen Brody högersöje. Och så hade det en gilta möjlighet att något sparkar högersöje att assistenter i runt om målen och skjuter bollen vi synar av. Hela det hade också sagt att så har Ebe Streimer alltså haft en riktig av möjligheten och vill säga i samma moment är det så att något sparkar att få en 2-3 stora målmöjligheter och faktiskt 2 kommer ur högersöje barn för blir det öliga vanda Mitchell och så kommer nummer 2 ur vinstre och tar skåra där. Då blev det ganska bjärka stignen. Jag tror jag 4 för tillsammans och tar 2 tror jag något när det så här stövnar står på så att vi Malmö like on så alltid bestämmer vi skatt otroligt nekvar. Ja. Ja, alltså till utelige som ständer till att vinna i Soren. Skala och 8-2-0 mot Soringon. Och här är 2-1 till Ebe Streim. Här är en går 5 minuter ganska efter nu. Och bollen är med i vattnet och narskast Brosteinon tja Vikingon och till vintern så ligger han före bollen fram som Viking och så får bollen in i Brostein. Och till Peter och det enda vi någon har sparkat 3 till Ebe Streim. Ja. Och skulle vi lära att tusen med här framan undan så kommer onkel stora Malmö att nätta spark. Ja. Alltså Ebe Streim har haft några hotna spark till över livshatteslig för Vikingar till må vi se. Ja, han ska inte vara rejält lugna med tale som Vikingar hade i förra laget men det har vi vant mer. Och här kommer så att rätt. Och heter reisen gått ut. Och tar det skalla helt in i kök och så kommer han ut från åter och bollen där åter tja Peter här vänster med en som tycker hotna sparken henne och så för själva vattnet med att stå bollen. Han räker vi när kvar för vid bollen så lägger han väl frasar här och så vi är fram efter här efter Jakob som har bollen nu helt ut i bollen till
Djordjevic alltid. Så renner han projekt ner av Weiston. Han fär han in 4 men här är en foter i mitten tja Ebestreme och bollen får ut av backlinjen det vill säga hotna spark till Wichink. Ja, och Jakob Olsen vi fick jag sitter ihop det är Gunnar Wacknamar som är färdig ut Ja. och Jakob är kommit in och Lucas som Mivötlen högermena. Och Jakob är väl en av timer som där skulle spela in nästa då. Det är väl en chans. Tema man Ja. gänga ut fra ja. Här kommer hotna spark för Hans Jakobsen högt in 4. Och han vill skalla över upp i loft och ut ur brostheinon och så för Ebestreme att stäva i bollen. Jag hade det Peter i fotlare för iver om millinjerna så lägger han bollen nästa till den här 11-varen som till touch i loftet men han här kommer Hans Jakobsen alltid där. Jakob Olsen. Nej, jag inte han nog mer. Ekvilla knappar och kviker och räcker väl över bollen. Och så hade bollen huvud ute nu här så inne och tar det inkast till Ebestreme. Ja, men så Jakob Olsen eller något fjärd men och för Hanus av Vinstrabatch. Spalt ju öliga väl för det han fick tydligt då. Tar så ut så ska träter. Så där Ebestreme som skiftar Roy Olsen för ut och in kommer nummer 16 i Söyle. Färran Lucas som några farväl minuter då. Ja, han står skriva han ska spela i Hapen nästa år eller så. Ja. Jag vet inte hur snäck han har spelat vid Ebestreme i år. Jo. Får klara sig väl alltså. Ja, var Apelin och Eisne och Eisne som kommer sånt att ner till flera av såna spelare som spelar för sig runt omkring som komma. Ja. Av Sandal. Ja. Harry Moore Olsen som skorar bei Malmö. John Ebestreme här där. Är ett döme. Och till Ebestreme som är bollen. Räckve är Stoff Nilsson ska spela fram av vänstra bank men här kommer Wichinkar i mitten få han och till Gert Hansen. Sänder han fram det till Djordjevic och här 2 utan om man men där får ju bollen av någon. Men bollen förs ut och tar ett inkast och Wichinkar äger inkastet. Nu färra med notten är så smått att fackas där. Men en är inte lite. 4-0 till 0-6. 4-1, ja. Och vi får klara för den till uteliga Norge Väster. Och ja, så är det att Ebestreme men så missar bollen Atle Gregersen för färt från honom och bollen vi söker så vintern avskar spel i här men det är inte i princip någon galtande för båda parter att det tar ner oss ner. Nu ända i bollen upp i Brostein till Ebestreme och här var Wichigan när vi hade vintern är Atlaver nu ordentligt här och här kunde så tillvilten kan tillvilten för att spela en större like-låt än hon hever just här till. Här är det strömmade bollen mellan Soren och Peter och det ända vid frysparken till Wichinger. Och Wichinger har det här frysparken framalea och Ebestreme Solvene, Högsemejen och Solve ska ta det. Och så för det komma. Snärade högt och väl in 4. Och bollen kommer ner in i Brosteinon och tar får inte skott av han och Sondalagsmän rodar borster bollen för högt och belavt och kommer ner här Araka ja när mine så vad jag la kada där hinner. Ja. Nej. Vad jag kan skulle säga ja tar störst om man får han att här var finns han Narkas Brosteinon och lägger väl 4 och Sondalagsmän får han tur att Brosteinon. Så är det vad jag kan att själva helt han får långt från honom och han missar den till. Målspark till Ebestreme. Så för att vara ekvilla lite efter av vanliga läget i business någon kanske bara 1 minuter. Så vi kunde för ha in i efter att det är möjliga för vi en Chelsea upp och man har lött att visa kvartar lägga träat så i näkvar det inte som efter av vanligare läget i. Målspark är teachern och bollen kommer över Washington. Här är det Gerst som får foten under bollen. Så är det Jamine. Och så stackar bollen om man har hinna halvan till Ebestreme-spelarna som färra i allop. Och tar förra bollen sen fram efter Vinstreme. Räcker ska sända den 4. Wichigan få han. Sölven stått till Jakob Olsen. Att till Sölven. Priggarna väl vågaren till Froa Benjaminsen in i Migrinchnon. Sänder han fra sig ut i Vinstrabor. Och här hade det hans Paul. Och här nos för han träffar in där sänder han går bollen 4 och så ändrar han vi en skott rent från alltid där men Malmö lägger sig och fick han. Ja, vi har faktiskt en rymlig gå och Malmö så bollen vi hittar till Lucas. Ja, point all och först vi försökte att kanske visst så vi vinner så vi pura gel jag vet inte just det ner alltid. Kör fått in där Paula bollen lagt en 4 efter här och Frau kommer en goar stöve och jäkar han bara inte så väl som man kunde huxa sig. Så det bestämmer. Nu har fått alla för Harry Moore Olsen med bollen lankar till mot Malmö. Ja, han kan vara ner bollen. Gott skott.
Bant om för. Ja, och man kunde ganska yngsar alltså ut bestämmarläkaren och ganska Eisen Wurchkan i förra att det ganska större mån runt i attacka och låta kanonen av här just undan där. Så ger bollen för och han försinklar jag luften så finns det lösning till och över alltså men alltså man är så oj längre man är så omständigheter men testa ganska oj så lite mån till ta vinter som nu är för er omständigheter för er. Wurchkan ströjas till sälja Filip Georgievich ekviliga raskar och det blev nog frispark och Marsenon bant utanför Brostein. Jag kunde så inte ta för Filip Georgievich. Han ströjst alltid. Ja, han hade ner hickat ventilator till och så för han bland det är alltså då. Ja. Och så kommer ett skjelt upp som säger 2, det vill säga 2 minuter är lagt till att träta. 2 minuter lagt till att träta. 2 ungefär annars. Bestremer och 8-2-1 mot Wujinche, men nu är en möjlighet att Wujinche går ner. Frispark bant utanför Brostein. Och skulle där sketa han ner till här. Hannes Jakobsen för kanske skjuta vid vänstra benet eller det Sölve vi har krant här bara standa vid någon av bollen. Och så det här så lyckas bollen inte på vägen. Men det går fräckt vid högra benet Sölve till muren. Jag tror inte vi måste högra benet ständ muren inte rätt. Nej, så kan han ta kan till den närmaste stång. Men det var Hannes Jakobsen på inte muren inte så väl fraginge. Sölve langar han upp i loft och hässen för ut och tar det manspark. Nej, han tog han. Det kan inte. Ja. Så nu vet jag inte på en möjliga träat. Nu är det bara så här 2 minuter nu har lagt träat. Bestremer sände bollen fram, längst fram, undan Ötlund och Malmören kör Wujinche färran. Ja, och nu kom 1-3 till Våmen och i Fuglafyrre. Fullfrinkar här var tidje stitch ut och är det färner i första delt kan man säga. Och Våmen tar färre till hela att här blev hängande. Vi har tjatat några mål i Fuglafyrre. Och här är FM-heit veruleitjen kvarja löte. Men det är ganska glansen där täppa så det till. Vad ska det så just som det lever från affären. Ja, alltså det var också hette den ena distrin av Sheiju, ja. Alltså om man säger hin Sheiju så har det just det som gör skuld i verkligheten. Så mycket väl att klara sig att klara att täppa. Nu syns där täppa här men om så där täppa så klarar där täppa tvärda sist när du korsar vinna. Ja, men det är ett annat ställe att så nu snackar de oj för att det stitch kanske. Jag vet inte det stitch det har nog inte gjort vad ska lägga. Det är ja, Ronald det var nog helt strand. Ja. Vi kan nu. Och här Bruksley domaren tack för fotna. Här är Liot och Göte och så skjuter där konfetti och här kommer allt upp i rockning. Jag vet inte ja, nej blåsning för kanske lösa och kanske detta här som luktar så illa isne men alltså verkligen tant är Wujinche tappade 2-1 för Bestremer. Det var ett ovant urslit men det bryter inte. Wujinche är bliven förjamästare. Anna Are och allt bänder då att KU för att få där åter i stion men till Malmönen som för att vara avgörande. Och ja, det är så utstottarna säger om det att kom ett mål att säga till i sättna halvlek. Annars var det Bestremer som läser 8-2 minuter var farne vid mål som Arimor Olsen shade så Jauna Egert Hansen till 1-1 stått för att halva timme var färden ta en 8 minuter var farne. Och här i sättna halvlek kom ett mål och det var att han en rö av Vandamiklon Hotnaspörskon så Bestremer som ända vi att till ändans braktaje och det var samma mäver som skorade i förra halvlek Arimor Olsen som blev Sirs herren Chuan Taimon och tar vinna alltså häntandisten 2-1 ovanta gott urslit Bestremer ett vanbrott Wujinche men det bröder inte han veruleika att Wujinche är färjamästare annars så är att Lisebarn Atle Gregersen han var beina kals ut av att någon anke för Stividas för hans så är inte än negocier så det var en stryk i rockning men han kommer kött i vidare rockning vi nej han är för en champagneflaska ja ganska det ja och här ger Oscar en sutt till att få lötena minneliga Tore Mikkelsen vet inte vart vi och kon är välkomna Lukas med att skatta Dupe och stämningen ut i vattnon och Sean de Liver nu kan det vara vi tar vi finns att ursliten in och ta skor Reina Gerra som shotast. Och vi skulle lämna Tore över klarar kvarja löte och som sagt i rock med att hesen distrin för ekviliga sätta Gleinboysna där som ständer efter nu och för att stanna efter till alla tojer till att Wujinche är färjamästare 2016. Ja, och faktiskt ett lag som är